Jag har en liten grej här framför mig. Ja. Ska vi börja med en liten presentöppning? En solfjäder. Och det jag har runt min hals idag är en scarf som ser exakt ut som den här solfjädern. Då har jag alltså en scarf i samma... ja. Nej, men jag tycker ju om Kristoffer, absolut. Jag är superintresserad av honom.